Nyföretagarcentrum har en sponsorsträff på Stadshotellet och då har de bjudit in en kille som, jag tror inte du har varit i Kristinehamn förut, jag vet inte, men Göran Kropp är här med både kropp och själ antar jag. Ja, ja. Båda två är här. Och jag tror, nu ska se, jag har varit här för något år sedan tror jag faktiskt och föreläst. Men då var du inte så känd som du nu. Nej, det kanske jag inte var. Nu har man ju, i och med den här ävesbestigningen, så har man ju nått en hel del framgångar. Så ja, det är trevligt att intressera så många att höra på detta. Ja, för den kan väl fundera lite. Och frågan har du väl fått hundratals gånger. Hur kan man komma på idén och cykla från Sverige och ner till Mount Everest och klättra upp och så ta cykeln hem? Ja, jag ville göra något. Min idé var då att jag ville göra något nytt på Mount Everest. Många expeditioner, ja, de gjorde samma sak som Hillary Tenzin gjorde 53. Klättra med syrgas, hade skärpas och så mycket hjälp som möjligt helt enkelt. Skärpas, vad är det? Skärpas är folket som bor i dalgångarna där då, och som ofta hjälper till de här expeditionerna och bär upp utrustning. Och de hade haft maximal support. Jag ville försöka göra det med så lite hjälp utifrån som möjligt. Det var tanken bakom hela. Göra av egen kraft, tur och retur helt enkelt. Men bara det här och cykla ner. Jag lyssnade då och då på radion när du lämnade dina rapporter. Och jag trodde du skulle ha gett upp någonstans nere i Turkiet eller så. Ja, det är klart. Det var ju nära någon gång att man sådär, inte nära att jag gav upp, men man fick ju tankarna i skallen. Men slog bort dem lika snabbt som de kom. För ibland så var det nästan övermänskligt att göra det här. Jag hade ju ingen hjälp utifrån och till exempel bära in 73 kilo till basläget. Det var det värsta någonsin jag gjort. I 2 veckor gick jag med 73 kilos packning. Mm. Är man så där riktigt väl förberedd för att bestiga själva toppen sen? Ja, det blev ju bra träning om man säger så innan. Men det är klart att jag kände ju inte igen mig. Det var inte samma go i mig som det brukar vara när man har flygit ner och ha bärare och alltihop, utan man var ju mycket mer sliten när saken var klar. Mm. För sen när du skulle bestiga så hade du mycket problem. Första försöket lyckades inte och det var många som dog i den där vevan och det måste ha varit en konstig upplevelse. Ja, det första försöket så vände jag 90 meter från toppen och det var enormt tungt att vända så nära faktiskt, för att 90 meter då ser man ju nästan toppen. Och att då vända, det kändes tufft faktiskt. Men beslutet var lätt, för jag visste att skulle jag inte vända, då skulle jag antagligen bli kvar där uppe. Sen så dog ju, som du sa då, 11 människor där uppe. Och det var ju fruktansvärt. Då funderade man ju också på om man inte skulle avbryta. Men hälften av expeditionen avbröt och åkte hem. Den andra halvan stannade kvar. Så att jag var inte ensam om att fatta det beslutet. Så gjorde jag ett andra försök. Det gick inte heller, för det var för dåligt väder. Men tredje försöket gick det. Och då hade jag flyttat upp lägret 100 meter och startat en timme tidigare. Och det var det som var skillnaden mot det första försöket. Mm. Du lyckades till sist då. Men ditt liv är lite fyllt av sådana här egentligen galna uppdrag som en kanske kan kalla det. Eller hur kommer man till på att bli sån? Ja, det är min pappa som har börjat med det här en gång i tiden. Och så att det är därifrån jag... Nu har du väl bräckt av honom? Ja, bräckt är ju inte tal om det. Men ja, det är där jag har fått de första, att säga, stegen på vägen. Finns det något värre som du kan göra än den här Mount Everest-expeditionen när du cyklar? Ja, det finns ett berg på Mars som är 23 000 meter högt. Gör det utan syrgas, det är nog värre. Men dit kan du definitivt inte cykla. Nej, det får bli på något annat sätt. Den sak är klar. Men jag ser i framtiden då att jag har gjort det jag velat i Himalaya. Jag har ett nytt mål på näthinnan och det är Sydpolen, Antarktis. Jag vill ta mig från mitt hem till Sydpolen tur och tur av egen kraft. Så det blir ensam segla ner, ensam skida till polen, skida tillbaka igen och segla hem igen. Och det är nästa grej. Om en 5-6 år. För jag har aldrig seglat tidigare så att jag behöver en del träning innan. Ja, då fattas det inte möjligheter att gå och planera. För en sån grej, det skulle ju inte vara gjort på några månader ens. Nej, 1,5 år räknar med att det tar då. Jag har haft Sven Lundin hemma hos mig. Han som seglar i mycket små båtar.
Så att jag har ju goda människor runt omkring mig som har erfarenhet och så. De räknar på 1,5 år ungefär. Mm. Annars tiden emellan här, så är det mycket av det här att åka runt och berätta och visa bildspel och så här? Ja, det är nu jag ordnar de ekonomiska möjligheterna för att kunna åka iväg på såna här expeditioner. Mount Everest då, den budgeten jag hade där var 2,6 miljoner kronor. Så att då åker man runt, när man kommer hem då åker man runt och håller en mängd föredrag. Och sen så går det till att man ska överleva plus nästa expedition så att säga. Mm. Så att det är ett ekorrhjul. Men det är trevligt sådant tycker jag. Ja, för det här är ditt yrke nu då, äventyrare, står det där på visitkortet? Nej, det har jag inte, utan i telefonkatalogen så står det föreläsare och guide har jag skrivit. Guide, så att är det någon som vill med på en sån här expedition skulle du kunna guida då? Ja, jag har haft det, men jag känner mig väl lite mer tveksam till att göra det i framtiden faktiskt. Det gör jag. För det är ju en själv man vill liksom pusha lite grann. Och när man åker på sådana expeditioner med människor som har mindre kunskap och erfarenhet, ja, då kan man kanske inte göra lika tuffa grejer. Men i framtiden kanske. Du tror inte du kommer att bestiga berg med rullator så småningom? Ja, den äldsta som har klivit upp på Everest är ju 60 år, så att vi får se. Men min pappa, han verkar hungrig också. Så det här vanliga sporter och idrotter, det är för klent egentligen för att vara intresserad av. Det ska vara lite mer extra. Nej. Usch, det finns en väldig massa sporter som intresserar mig som är stenhårda. Jag har ju haft ett samarbete med skidorienteringslandslaget, kört träning med dem. Och det verkar nog, det är som bergsklättring, det är den sport jag likställer bergsklättring med. För det är mentalt och fysiskt enormt krävande. Och det är likadant bergsklättring, man måste ha huvudet klart, tänka riktigt, göra rätt avväganden. Och samtidigt göra en fysisk kraftprestation för att klara av det. Du säger då att när du startar så måste du vara fysiskt trimmad. Mentalt, hur förbereder man sig för att kunna klara just det här när man känner att nej, nu vore det gott att komma hem igen? Ja, jag var ju så att säga, jag var ju övertygad om att jag ville göra alltihopa så att säga. Målet var utsatt att göra Everest av egen kraft. Och jag var verkligen motiverad av det, för det rättare sagt, att göra det av egen kraft. Så att när jag hade kommit ner från berget så var det ganska självklart för mig att sätta mig på cykeln igen. För då var det bara transportsträcka hem så att säga. För då hade man gjort det värsta. Så att det var inte så svårt för mig ändå att sätta sig på cykeln efter det där. Det var det inte. Men motiveringen för mig, det jag har gjort på Everest, ja, det är ju världsrekord och OS-guld för mig. För ingen har gjort någonting som har varit i närheten och det är en enorm morot för mig faktiskt. Mm. Ja. Det var kul att få träffa dig i alla fall och se att du är ju i alla fall, ser du ut som vanligt kött och blod, men ja. En kan ju undra ibland. Ja, man skulle kolla vad som finns här uppe. Ja, man säger ju ibland att det finns enzymer i hjärnan hos bergsklättrare och äventyrare som ungefär detsamma som hos alkoholister. Mm. Tror du på det? Jag vet inte. Jag hamnade i samma fråga tidigare och då var det någon professor i psykiatri som var med också och sa att det tydligen stämde. Så att då får man väl tro på det, för han hade gjort försök på apor eller vad det var som tydligen var mer äventyrliga. De hade ökade halter av det här i blodet då, MAO-halter. Och det visade sig då att de hade mer R på kroppen än de som inte hade så många. Och åt mycket bananer. Och jag är en enorm bananslukare, så att det kan nog stämma. Ja, jag hoppas du får ett rejält gars med bananer idag då. Ja. Lycka till i framtiden också. Tack så mycket. Tack. Nu ska du passa på och handla kvalitetsvaror till riktigt låg pris. Du är välkommen till Lågprismagasinet, Sveriges värsta prissänkare. Se här några prisexempel. Alla dessa tyger, 29 kronor meter. Ordinarie pris mellan 39 och 100 kronor. Eller årets julklapp, elektroniska husdjur från 49 kronor. Vi har även tvådels påslakansätt för 49 kronor. Billigt eller hur? Välkommen till Lågprismagasinet. Karab Tagågren. Ja, och vad jättebra att du ringde då. Ja.
Ja, jo då, din bil har kommit den nya. Mm. Du, vi håller på med det här fullt. Ja. Jättebra om du kunde ta den på onsdag då. För att torsdag från klockan 12 så ska vi åka på kurs, va? Vi måste utbilda oss lite grann. Ja, det är inte fel. Nej. Men torsdag klockan 12 åker vi på kurs, sen är vi tillbaka på måndag igen. Då kommer du på onsdag eftermiddag. Välkommen är du. Tack så bra. Hej. Så vi åker på utbildning nu på torsdag klockan 12. Så vi har stängt då torsdag eftermiddag och fredag. Öppnar igen måndag morgon. Välkomna till Karab. Jo, det är faktiskt sant. Vi har även en exklusiv jultallrik på menyn för bara 60 kronor. Välkommen eller ring och beställ 81137. Här kommer några julklappstips från Volvo-butiken. En verktygssats med 87 delar för endast 595 kronor. Det är till den som gillar att mecka och skruva. Och gör man det så är det lämpligt att ha en gör-det-själv-handbok som finns i alla Volvos bilmodeller för 159 kronor. Och till sist en klapp som värmer. Coupé-värmare med tre effekter. 8, 12 och 1600 watt för 695 kronor. Välkomna till Volvo-butiken.